I flera år fick den här mannen i Skövdetrakten omfattande assistanshjälp på grund av sin grava funktionsnedsättning. Tillsammans med sin exfru tog han ut över 4 miljoner kronor i bidrag tills detta fångades på film. Plötsligt reser han sig, packar in rullstolen i bilen och kör iväg. Det här är ett av flera i media uppmärksammade fall det senaste året, och jämfört med i fjol har Försäkringskassan under 2017 mer än fördubblat antalet polisanmälningar rörande brott mot assistansersättningen. Vi nu gör fler polisanmälningar och också får tillbaka ett större belopp. Det beror på att vi har intensifierat vårt arbete inom det här området. Hur bra koll tycker ni att ni har? Det är ett jättelikt mörkertal. Från de utredningar och bedömningar som vi har gjort, då vet vi ju det att brottsligheten är väldigt mycket större än det vi kan identifiera. Försäkringskassan har i år krävt tillbaka över 63 miljoner kronor på grund av assistansfusk. Men årets svinn till fuskare och ofta organiserad kriminell verksamhet bedöms vara betydligt större än så. Cirka 10% av de totala utbetalningarna, alltså över 2 miljarder kronor. Det här strömmar ut mycket pengar hela tiden, så vi gör vårt yttersta för att satsa på den här brottsligheten och göra något bra av dem. Men utmaningen är att de är komplexa, själva systemet, assistanssystemet är komplext och de är väldigt svårutredda och tungutredda, de här brotten. Men om det är ett prioriterat brott, kan man inte känna att man borde kunna göra mer då i de här fallen? Ja, men som här i Stockholm så orkar vi med att köra ett sånt ärende i taget, och de kan ju ta ett antal månader, ett halvår innan vi är färdiga med dem, så att det tar sin tid. Ungefär var tionde utredning når sedan en åklagare och ännu färre en rättssal. Fallet i Skövde hör till fåtalet som nått tingsrätten, och Skövdebon och exfrun dömdes båda tidigare i vinter för grovt bidragsbrott och totalt 2,2 miljoner kronor i skadestånd.